Jag fiskar för att det var en lille dränk. Ta och jag mötte Gabriel. Det som är fall fyra ta, det var självande egen och egna brudnar. Det var öjla flott. Han var öjla flott med över. Var det det? Jo, det var det man är över. Jag tar mig allt vid honom. Så han var öjla gav med över. Alltså jag trots allt det här tack ja. Till han värre. Och vi det alltid vi det kom väl åt ut. Självande det var gift såna var så. Och han var allt som han med honom som var ytler och han var allt som han som gick skälta i. Och han var ungant utfrys. Ta var det mera jag som kan få upp andra vänner så kunde jag börja löt så för att det är snirat. Men inte han. Han gick inte själta i och var om övrig. Vi tog det alltid stortligt och alltid gott samman. Och samman vid tajmen som vi var samman vid. Öland gott. Bäge ta och att han har att vi blev äldre. Min far, han var rigtig god til at gøre det selv. Han var sådan en gør det selv mand. Han var med til at bygge huset, og han var med til at lave tegningen, eller han lavede selv tegningen. Og jamen, han lavede alt, hvad der skulle laves. Det lavede han selv. Så han har været sådan en rigtig god gør det selv mand. Og så var han god til at spille skak. Det kan han godt lide. Og det, nogle gange var han, vandt han også mesterskab. Jeg vinder over samme tid, så går det ikke så godt. Men så regel så vinder jeg. Min far, han kunne godt lide at feste. Der var mange ting at fejre, både fødselsdage, bryllupper og forskellige mærkedage og stævner og sådan noget. Og der kunne han godt lide at feste. Og når han så blev lidt fuld, så var det ligesom, at han var lidt mere åben, eller så kunne han jo sådan mere torde ham mere og synge. Og han skulle ud efter øl, efter øl, efter drops og så, tralalala. Gabriel var rask med det. Han sylde som mästare och han var lika när jag var däckad som han var maskinrymmen. Det var väl så fejmans, men han kunde allt. Han kunde böta och rensa fisken och överför maskinen. Det var han. Han trädde, han hade gjort allt annat på det. Så han var snygga vanskelig. Gåra på oss vi. Ja, allt var gjort. Men så vi alltid, läge var alltid gott. Så. Man var ull. Jag var där vägen och det var det.
Han blev jagtig att fortælle om det att han var borster och kom åter och sen bötten rätt att det var bänke för inte jag matter. Det tar så länge tur att det var så begynna. Tack kunde snacka om makt. Bondebanden. Han hade alltså ett arbete där. Sitt du Thomas T. Eisne? Thomas T. Nej. Att jag också syns. Margrethe och Sundtapen. Hur är det sitt du vi? Mers. Så sitter du i Mers? Mers kan jag. Och i New York? Ja. Frihetsgud, frihetsgud Sintan. Snäck och pass. Det säger jag. Nä, minns det. Ja, 18 år att han blev sjuk och så som han blev, hur det ändrade sig öjligen. Det som är sakna, det är att man inte kan vara samman till detta forskjelliga fölstigar, stora fölstigar och brittlopper och man är inte vi och i tog som gäng för sig, Majra. Man i ballon och det är man färd ut samman avicja folk, det är väck. Det gör vi inte mer. Det dör inte. Så det är sakna i öjlen jag. Sjukna då hon kom. Ta var han öjla ringra på oss vi. Och han kom vara ytler som han omkant hever behaft. Han blev bara ett annat människa. Och ta var en längd period. Men ja. Då han fick det rätta med sin och kom till det stadion som han är i nu. I det punkt. Och han gav över mig än. Är du stöd? Ja. Och han gav över mig? Ja. Han säger och ta era. Det är han inte tacka på att jag vill gav över till. Det är allt. Nu har vi hört ju sådana i land som vi tar trus och är efter och i. Semper. Det var en god gammel bondeman, han skulle ut efter öl. Han skulle ut efter öl. Ja, han skulle ut efter öl, efter öl, efter hopp, sa sa, tralalala. Han skulle ut efter öl.